Klart. Ett. Två. Kör. Och vi är iväg. Samtis, Florens, Mango, Tango, Cute and Charming. Dessa tre kör om ledningen inledningsvis. Ett Samtis, Florens, Mango, Tango på utsidan. Galopper före tre Cute and Charming. Bra start från tillägget fick Super Alice som på sin insida har sex Barbaroas. Framme som tredje häst nummer fem Ego Sisu. Ett Samtis, Florens och Henriette Larsen med Ego Sisu på utsidan. Mango, Tango i ryggen. Fram nu som andra häst i andra spåret, nummer 8 Super Alice, tredje utvändigt Barbaroas. Diskvalificerad nummer 12, Boston Bore, André Eklund. Ego Sisu sitter då i spets efter en femhundring som gick på en 14,9 för Ego Sisus del. Fjärde invändigt Super Alice, femte invändigt 4 Hot Hot Hot, sjätte invändigt 11 Skeva Hjärtorp. Som först häst i ena spår Barbaroas har i sin rygg Bahia Blanca. Tredje utvändigt 9 Grace Gamble. Fjärde utvändigt 13 Fabulous Ixi. Fältet avslutas av 14 Ja, det vann och 15 Rockabilly Rebel. Ego Sisu öppnar varvet på kilometertiden en 16,3. Barbaroas finns utvändigt ledaren ger andra ut till 7 Bahia Blanca. Tredje utvändigt för Grace Gamble. Som femte häst i andra spåret 14 Ja, det vann. Avslutar på innerspåret gör återkommande 3 Cure and Charming. Men Ego Sisi och Marcus Niklasson drar på där fram i täten. Har en längst ledning till Santis Florens via tredje provar av nummer 9 Grace Gamble. Luckan finns för 2 Mango Tango. 1500 meter kring en 16,8 med Ego Sisi där framme i täten. Har 500 meter kvar till mål. Barbaroas finns snett på utsidan. Fortsatt i tredje Grace Gamble. Som andres i andra spår Mango Tango. Med i angreppet från kön är 13 Fabulous Ixi. Tredje invändigt för 8 Super Alice och Thomas Urberg. Mindre än 300 meter kvar till mål. Ego Sisu, Barbaroas. Grace Gamble, här kommer Mango Tango. Ego Sisu leder, Grace Gamble närmar sig, Mango Tango närmar sig. Super Alice provar via stretchen, Ego Sisu med 50 meter kvar till mål 9. Grace Gamble försöker, men det är 5, Ego Sisu! Diskvalificerad nummer 3, Cute and Charming. If you're gonna let me down, let me down.
you said it. And though you say you love me when you know you'll regret it, it's not what we did, it's what we did on. Resultat lopp 5. Här vann nummer 5 Ego Sisu och Marcus Niklasson. Detta är en sjure vallack efter Ready Cash undan Supermodel som efter Daggett Rapid. Sisu Fors Breeders AB Sigtuna har fött upp hästen. Emma E. Johansson med flera äger och det är Emma som tränar. Marcus Niklasson körde till karriärens fjärde seger i den nionde starten. Två i mål var 9 Grace Gamble, Håkan B. Johansson. 3 i mål nummer 8 Super Alice, Thomas Urberg.